Jag tror att jag började skriva musik när jag var med i Hep Stars, för att vi var lite tveksamma till vad vi skulle spela in. Vi hade ju gjort lite covers till att börja med, alltså Cadillac, Farmer John och Tribute to Buddy Holly. Sen någon Kinks låt på All Hairy Woman. Men det började tunna ut. Det var svårt att hitta bra låtar som ingen kände till. Så då tänkte jag att jag kanske skulle göra ett försök. Inspirerad förstås av att det fanns band då som faktiskt skrev sina egna låtar. Till exempel The Beatles. Vilka fler var dina förebilder? Det var förstås Beatles, absolut. Först kom de, sen kom ingenting. Och sen kom det väl lite andra. Framförallt Brian Wilson i Beach Boys. Ray Davies i Kinks. En annan låtskrivare som lyckades väldigt bra var John Sebastian i amerikanska Loving Spoonful. Mm. What a day for a daydream. Daydream med amerikanska Loving Spoonful. Världshit våren 1966. New Yorks svar på den brittiska popinvasionen med en klackspark och glimten i ögat. I couldn't care less about the dues you say I got. Tomorrow I'll pay the dues for dropping my loan. A pie in the face for being a sleepy bulldog. So many were taking it so seriously. It was just some good time music and 3 minutes of fun. That was part of where our attitude was coming from. If you are wondering what I'm gonna do. The Loving Spoonful bildades 1964 i New York av John Sebastian och bäste kompisen och gitarristen Zal Janowski. De hade dessförinnan spelat i gruppen Mugwumps med två blivande mammas och pappas medlemmar. Cass Elliot invited me to come over to watch The Beatles on the Ed Sullivan Show. Zal Janowski was also a guest at that evening, and Zali and I began to play. Inspirerad av engelsmännens framgång tog de med Joe Butler på trummor och Steve Boone på bas och piano. Döpte bandet efter en gammal John Hurt-sång och övade sig några månader på Greenwich Village musikcaféer innan första succéskivan kom. Do you believe in magic in a young girl's heart? How the music can free her whenever it starts and it's magic. John Sebastian hade nu börjat skriva de poplåtar som skulle göra gruppen världsberömd. Men mycket av repertoaren bestod av jugband-musik, en sorts akustisk blues som fanns med i Johns uppväxt i Greenwich Village. My dad was a great classical harmonica player, and my mom wrote funny for radio. So between those two jobs, there was also a wonderful kind of social life that accompanied all of that, where people like Woody Guthrie would end up on the couch for a week. Burl Ives was a friend of ours. John Sebastian hoppade ofta in som studiomusiker under tidigt 60-tal, till exempel på bas åt Bob Dylan. Och hans musikbakgrund kom nu till nytta när han började spotta ur sig världssuccéer under 2 års tid. You sat writing songs all the time? I did sit writing songs a lot of the time. The other guys hadn't realized at this early stage what a valuable part of band membership
songwriting could be. I think they realized it a little late and were kind of scrabbling right towards the end. All right, let's get my song in. John Sebastian skrev också filmmusik, bland annat åt Woody Allen. 1967 slutade Zal Janowski i Lovin' Spoonful och gruppen hade ytterligare några hits innan den upplöstes 1968 och John Sebastian satsade på en solokarriär. Här på legendariska Woodstock-festivalen spelade John Sebastian ensam inför en halv miljon åskådare 1969. Precis som han gjorde året efter på Isle of Wight-festivalen. I just kept playing until somebody said, okay. How long did you have to play? It's probably in the neighborhood of 2.5 to 3 hours. Welcome back. Your dreams were your ticket out. 1976 toppade John Sebastian överraskande USA-listan igen med sin Welcome Back och spelade med många andra artister. Bland annat med Crosby, Stills, Nash & Young på munspel. Under några år fick han också programledarjobb i amerikansk TV. Sen 15 år har John Sebastian också sin egen grupp, The J-Band, som spelar jugband-musik. Han är studiomusiker, har skrivit böcker, gjort undervisningsvideor om munspelsteknik och är ofta med i radio- och tv-program. Well, I think that's what keeps me sort of going, is to be able to bounce around from one thing to another. Sedan 25 år bor John Sebastian på landet här i Woodstock norr om New York och trivs med livet. Enda stora sorgen är att själsfränden Zal Janowski oväntat dog i december 2002. Losing Zal is the saddest experience of death that I have ever had. He was a wonderful, rich personality and people won't ever understand what an enormous contribution he made. Hans låtskrivande var ju fantastiskt bra. Jättebra. Många fina låtar som fortfarande är i livet, tycker jag. Han var ju ensam i sitt låtskrivande till skillnad från till exempel Lennon McCartney. Vad betyder det att man är själv att skriva? Det vet inte jag. Jag kan säga, det är lite tråkigare att vara ensam. Jag har ju gjort både och. Och skrivit på egen hand och även tillsammans med Björn. Man kan säga det är roligare att vara två. Man har roligare då. Annars är det ett ganska ensamt jobb att sitta och skriva musik. Jag gör det fortfarande dagligdags. Varje dag några timmar försöker jag. När i början då kände du att du fick till det med låtarna? Alltså den första låten jag skrev, den hette No Response. Då spelade jag den för killarna i bandet. Då var man ju ganska nervös. Det här jag har gjort, det var ju ganska obehagligt. Men de tyckte det var rätt kul. Vi var på Sunside, en ungdomsgård i Stockholm. Och repade så den här. Och det tyckte de att den var ganska bra, så då spelade vi in den. That's no response. No reply. Ja, den var väl varken bra eller dålig. Jag hade ingen uppfattning. Det var i alla fall en låt som kom från tunn luft. Liksom. Sen nästa låt hette Sunny Girl. Som jag gjorde på ett hotell någon natt i Norge. Ett hotell i Kongsvinge. Och den tyckte jag själv då att det här låter ju faktiskt nästan som riktig musik. She's a sunny girl, a real girl. And no one can declare that she's something that I never needed, never want to care for. När jag träffade John Sebastian så sjöng han hela Sunny Girl, text och melodi, hela låten. Vad menar finns det? Sambandet ja. Mellan... Det är helt otroligt. Alltså vi gjorde ett tv-program här i Sverige med Hepstars och då var Lovin' Spoonful med, så jag kommer inte ihåg vilket tv-program det var. Något popprogram.
Då körde vi Sunny Girl. Jag tror att de hade, om de hade Daydream eller Rain on the Roof. Jag kommer inte ihåg vilken låt de körde. Och då var det någon som sa att den där låten, Sunny Girl, den skulle Loving Spoonful vilja spela in. Och jag tyckte det var fantastiskt jävla kul. Men killarna i bandet, de tyckte inte det var så kul, för att det var ju våran låt och den ville vi ha. Och om de ville ha den så var den väl jättebra. Då kunde vi lika gärna få en chans att försöka lyckas och komma ut utanför Sverige med den. And I'm soaring like a feather in a world I just created for a very... Jag rodnar lite när jag hör den där texten, men jag tycker mycket om låten och själva tanken om Sunny Girl. En annan grupp som levde högt på att ha en egen låtskrivare var Procol Harum. Mm. Gary Brooker. A Whiter Shade of Pale, komponerad av Gary Brooker här i engelska gruppen Procol Harum. A Whiter Shade of Pale toppade de flesta av världens hitlistor Flower Power sommaren 1967. Och än idag spelas den överallt. Somebody phoned me up from Northern China once, from their hotel room, because they just come up in the lift. You know, and Whiter Shade of Pale, not by Procol Harum, but by some, you know, Chinese thing, was playing in the lift. I got a phone call from Bali yesterday, from a Swiss friend. And the reason he phoned up from Bali, on where he was on holiday, was that the orchestra in the hotel, which were all Balinese instruments, were playing A Whiter Shade of Pale. Och många fler, och inte vilka som helst, har den som sin 60-talslåt nummer ett. John Lennon i Beatles hade den som sin favorit. Paul McCartney lika så, som träffade sin Linda när låten spelades. Och även George Harrison och Ringo älskade A Whiter Shade of Pale. Yeah, I think they probably did score with all four Beatles in the end, but they were just like everybody else really. Everybody seemed to like it. One of 16 Vestal Virgins. It's not meant to be understood immediately. It's something that you get a feeling from. It's thought of really as one of the best lyrics that there has been. And the fact that nobody was really sure exactly how to take it. Everybody knows how to take it. They take it their own way. That's why we're talking about it 35 years later. She comes like a rose. Gary Brooker hade spelat i grupper som The Paramount sedan 1959. Och när Procol Harum slog igenom var han endast 22 år gammal. Och det var en närmast omöjlig uppgift för unge Gary att skriva en uppföljare till A Whiter Shade of Pale. The way we did it was probably the only thing that we could do. I mean, all right, we had Homburg was our next single, which did not go, hey, let's make another one with the organ in the front. You're multilingual. Business friend has packed her bags and fled, leaving only Asheville ashtrays and the lipstick on Mayfair. The mirror on reflection. Homburg följde sen upp av A Salty Dog, Gary Brookers egen favorit Procol Harum-låt, som han gärna sjunger än idag. Procol Harum gjorde cirka 10 LP-album innan gruppen upplöstes 1977.
Jag träffar Gary Brooker i hans lantliga idyll söder om London som han har haft som hem och bas efter Procol Harum-åren. I actually had a bit of a year off. And then went about making some solo albums. I made one with George Martin. And I joined Eric Clapton's band in the early 80s. Stayed with him for about 3 years, still making solo albums. And then I went fishing for a couple of years. And then my wife said I married a musician, not an angler. Mr. Dora, there is no time. I must pay my respects. Gary har också spelat in skivor med George Harrison, varit medlem i Bill Wymans band Rhythm Kings och gjort 4 långa turnéer med Ringo Starr. Och han trivs med sitt liv. It's a good life in that it's a satisfying life. You know, and I've got a wonderful wife. I've been married for, better remember, hadn't I? Over 30 years. So that's always been great. And we've shared a great life and we'll continue to do. När vi träffar Gary Brooker har han nyligen varit och spelat med Eric Clapton och ska nästa dag resa till Sydfrankrike för att skriva musik till ett nytt Procol Harum-album. We played a lot with Procol from 92 until 96, I think. And then we've been playing at least once a year, but the last 2 years we've been doing more concerts. Och på turnéerna har förstås A Whiter Shade of Pale en given plats i repertoaren. I mean, if I couldn't sing White Shade of Pale as fresh as the day I first did it, then I wouldn't do it. Alltså jag är precis som alla andra att The White Shade of Pale är en av de bästa inspelningarna som någonsin har gjorts i popsvängen, absolut. Fantastisk känsla och nerv och vackert och rassligt samtidigt. Otroligt bra. Även nästa låt som de gjorde i Homburg tycker jag den har liksom försvunnit lite bort, men det är också en fin bit. Och en bra sångare liksom. John Sebastian komponerar ju med gitarr och Gary Brooker komponerar med klaviatur, piano, precis som du. Betyder det något för låtarna? Jag tycker inte det låter så. Jag tror inte det sitter i vad man... Det är klart att en som spelar piano har ju en annan tillgänglighet till klanger och så än vad man har med gitarr. Men med tanke på hur John Sebastians låtar är så tycker jag att det verkar inte som han saknar ett keyboard. Hade en låt som Wedding kommit till om du hade komponerat med gitarr? Nej, det hade ju aldrig gått. Absolut inte. Det är ju en typisk keyboard-grej. Vi ska avsluta med en av era konkurrentgrupper, Tages, som också skrev låtar rätt tidigt. In my dreams I'm the one you left me. In my dreams I'm the one for you. In my dreams I'm the one you love, baby. In my dreams I'm everything to you. In My Dreams med svenska gruppen Tages. Etta på Tio i topp och Kvällstoppen sommaren 1966. En av Tages 13 hits. In reality you don't even look at me. In reality you don't even know my name. Man hade liksom kanske inte riktigt förstått att man var med i den här utvecklingen av popmusiken i Sverige så som många andra har påskyndat senare. Utan vad jag tror att man upplevde, eller jag upplevde i alla fall, det var då och nu, alltså det var nu hela tiden. Ett jävla roligt nu. Tages skiffelgrupp som snabbt blev popband bildades i Göteborg redan 1963 av Göran Lagerberg på bas och sång, Danne Larsson kompgitarr och sång, Tommy Blom spelade akustisk gitarr och sjöng,
Anders Töpel sologitarr och sjöng, och Freddy Skanse satt bakom trummorna. De flesta var i 17-årsåldern och de skrev tidigt egna låtar. Sommaren 1964 vann Tages en popbandstävling om västkustens Beatles, och under hösten kom första tio i topp ettan. Första gången var ju mest fantastiskt, det är klart. Vi var på väg till någon Trollhättan. Folkpark Trollhättan. Stannade bilen där och ut och dansade, det var ju fantastiskt. Det var ju skitkul. Tages blev snabbt populära över hela landet, särskilt hos flickorna. Men fick också mycket kritik i början för att inte kunna spela och att man levde på att bara vara gulliga. Det måste vara skitsnack. Vem har sagt det? Ta hit den. Så får vi ta upp det. Ola, det var ett jävla liv. De var jättesura på oss. Faktiskt, de här banden som hade kämpat och vi bara seglade in där på en räckmacka. Ja. Och det, men det tog skruv. Det tog vi jävligt hårt, kan jag säga. Tages hade under 1965 och 66 en lång rad hits som visade gruppens snabba musikaliska utveckling. I should be glad to be Tages hade också tidigt ett bra lite engelskt ljud på skivorna. Henkan, Anders Henriksson, måste man nämna. Och han lärde oss så väldigt mycket musikteori. Hur man kunde gå vidare, hur man kunde ta annorlunda toner än bara grundtonen i ackord och sånt där. Och det öppnade ju helt nya vägar. Nu hade Freddy Skanse slutat och Tommy Tausis satt bakom trummorna. Och Tages var som vanligt moderiktigt klädda. Det var viktigt. Och det var ingen som slog oss. Vi, tycker och, vi? Nej, men det fanns inte något överhuvudtaget. Vi åkte över till London och resa där, vi gick på Carnaby Street och kom de ut och därifrån och ville köpa våra kläder. Ägarna som hade butikerna. Då är man rätt ute. Miss MacBarron looks so fine. You should see the way she walks. Tages gjorde också några försök att slå igenom i just England. Första gången 1966 stoppades turnén vid engelska tullen när det saknades ett arbetstillstånd. Inte ens kommunikationsminister Olof Palme på plats i London kunde hjälpa Tages. Nästa Englandsturné gick bra, men då bannlyste engelska radiostationer nya singeln för att texten handlade om en oönskad graviditet. Men i Sverige fortsatte hitlåtarna att droppa in. Nu med nye trummisen Lasse Svensson, Lillbabs lillebror. Innan Tommy Blom slutade han Tages också göra en halvtimmes tv-film, Dalamania, med lite folkmusik blandad med poplåtar från albumets studio. Och några låtar var inspelade i London. Men även om Tages nu stod på höjdpunkten musikaliskt så började artistlivet slita. Det var roligt att spela in i studion. Mm. Och det var roligt att spela live, förutsatt att ljudet var hyfsat. Det var ganska svårt att få bra ljud på den tiden.
Men jag tyckte resten omkring, allt det här resandet och boendet på hotellen och... Ibland gjorde vi 3 folkparksspelningar per kväll, va? Hon skulle åka emellan och hela veckorna under sommaren. Sista året gruppen existerade var under namnet Blondie, ytterligare en utlandssatsning. Men sommaren 1970 tog det slut och gruppmedlemmarna gick skilda vägar. Göran Lagerberg fortsatte med musik i bland annat grupperna Kebnekaise och Egba. Och även Tommy Blom blev kvar i branschen. Och Tages har då och då på skoj återförenats på till exempel Nalen och i TV. Are shining on the lane. The flowers are in the sky. They keep waiting for the rain, so they don't have to die. Tages var ju nästan lika poppis som Hep Stars. Det vill jag påstå. Oavsett vad Tommy Blom säger så är det så att de var nog hetare i början, men sen så tror jag att Hep Stars var ett stråvassare. Däremot när det gäller Tages så är det så att jag alltid uppfattat Göran Lagerberg som den som gjorde grejer i det där bandet. Bra sångare, bra låtskrivare. Så småningom gjorde de ju faktiskt rätt bra låtar. Every Raindrop Means a Lot, inte så tokig. Vad säger du generellt om de låtar som skrevs under 60-talet när du ser det så här? Massor med bra låtar. Av någon anledning så fanns det otroligt många bra låtskrivare då som råkade hamna i de banden som spelade den musiken som var poppis. När man ser John Sebastian eller Gary Brooker så är det fortfarande Kisa som är igång. Det tycker jag är fantastiskt kul. Att de finns, de här grabbarna. Att de fortfarande är glada i vad de har gjort och att det fortfarande är liv i dem. Liksom. Det tycker jag. Jag skulle nästan ringa dem och försöka starta ett band, förstår du? Så känns det liksom. Och snacka låtar eller se vad det blir. Man kan ta så många pianister med bara.